Now won't you come along with me down the Mississippi? We'll take a boat to the land of dreams, steam down the river down to New Orleans. Oh, oh, the band there to meet us. Oh, friends will meet us. Annonser. Här är det en kille då som har försökt sälja en fallskärm. Lyssna på den här grejen. Fallskärm säljes. Använd endast en gång. Aldrig öppnat. Liten röd fläck. Det är konstigt. Och här tror jag att vi har en farbror eller en morbror som har tröttnat på sitt barnbarn. In New Orleans, the land of dreams. You'll never know how nice it seems. Just how much it really means. I'm glad to. Och det här är också lite otäckt. Frysbox säljes, 2 år gammal, som ny, lagom till 2-3 personer. Man tänker så bara. Bulldog säljes. Det här är bra. Under djur. Bulldog säljes. Äter det mesta. Tycker mycket om barn. Vi drar åt. Vill jag bara kolla på det här? Ja, kort. Det ska vi inte göra nu. Ja, men är du med hemma nu? Ja. Var det ingen som klarade det? Och det där är så skönt att vi fortsätter med käken. Alltså. Ja, det är ett bra trick i alla fall. Åh, oh, vad skönt att sträcka på sig lite. Ska vi ta några skämt till då? Now aren't you glad you came with me? We're glad we came with me. Down the Mississippi, the North of the Mississippi. We saw the thing where the folks saw me. You.